Mycket bra. Det är ju gammalt klassiskt. Men också väldigt direkt. Och just att vem som helst ringer in. Det ringer jättemånga. Men de frågar om så många olika saker. Så det här är bra tycker jag. Vi borde göra oftare. Jag tycker att det är väldigt intressant. Därför att det signalerar ett parti som är öppet. Och som vill lyssna på människor. Och jag har gjort det här vid något tidigare tillfälle. Och bekräftar återigen ikväll hur oerhört trevligt och bra samtal det blir. Jag tror att det är väldigt bra. Det finns ett väldigt politiskt intresse. Och av alla samtal jag har haft så har alla varit olika, vilket är väldigt roligt. Så att det finns ett stort intresse kring olika typer av politiska frågor. Ja, men kombinationen vårdfrågor och sen vargarna var jag inte riktigt med på först. Men det gick bra sådär. Ja, man lär sig mycket av att vakta telefonen här. Absolut. Framförallt det var en tjej som har börjat årskurs 1 som ställde frågan när alla barn ska få en egen dator. Det är ganska modigt att ta sig tid och kraft och att ringa om man är 7 år. Ja, det är ju ofta människor ringer som har problem i livet och som upplever att myndigheter inte lyssnar på dem. Det hade ett par sådana samtal här. Haft flera som vill prata om Sveriges framtid och tycker att det är för kortsiktigt det som nämns i valrörelsen. Vad ska vi leva av på lite sikt och hur ska forskningsresurser se ut? Jag hade ett väldigt bra samtal med någon kille om det bland. Mm. Ja, tänk efter. Det finns en möjlighet att vi ska kunna få fortsätta med en borgerlig alliansregering som också skulle kunna få en majoritet och därmed se till att ha en trygghet och stabilitet som Sverige behöver. Och vi vet ju vad vi har levererat i reformer av Sverige, så det vore väldigt bra om vi fick lov att fortsätta så att man går och röstar på Moderaterna den 19 september. Ja, att idag är det ju 6 dagar kvar till valdagen och det finns fortfarande möjligheten att gå och förtidsrösta och det finns fortfarande möjligheten att fatta aktiva beslut och jag tycker folk ska göra det. Vi har en bra och vettig politik som under 4 år har levererat resultat när det gäller att hålla i pengarna, se till att skapa förutsättningar för att människor ska kunna anställa och bli anställda och får vi förnyat förtroende kommer vi att bygga vidare på det Sverige som nu är på väg att växa fram. Det är mitt tydliga besked. Jag skulle vilja säga att se till att rösta på en majoritetsregering, för jag tror att det är det som Sverige behöver faktiskt. Och jag tror att vi är lite bättre än de andra på att rädda världen. Och då behöver man både jobbpolitik och miljöpolitik och vi har båda.